Inför vinter-OS i Peking 2022, deltagare från flera länder inklusive Team USA kan vara där utan sina personliga mobiltelefoner. De olympiska kommittéerna i länder som Nederländerna, Storbritannien, Australien och Kanada uppmanar de tävlande att lämna sina mobiltelefoner och bärbara datorer hemma. Detta sker eftersom man är orolig för att de tävlande ska utsättas för cyberspionage under spelen. Istället uppmuntrar rådgivare för Team USA att de tävlande som reser dit hyr eller använder engångsdatorer och tomma telefoner. Detta enligt en artikel i Wall Street Journal på fredagen. Rådgivarna varnade också för att alla enheter, kommunikation, transaktion och online-aktiviteter kan komma att övervakas. Och deras mobiltelefondata, precis som datorer som är föremål för skadligt intrång, riskerar att infekteras av virus och kompromettering. Om idrottarna väljer att ta med sig sina telefoner till Kina rekommenderas det att ta bort all personlig information och annan sparad data. Då flera länder har gått ut med denna speciella rekommendation har organisationskommittén för Pekingspelen svarat och sagt att personlig information inte kommer avslöjas om inte avslöjandet är, citat, nödvändigt.